Mycket. Jag ska se om jag klarar av det här nu då när det är det går jättebra. när det är skarpt läge. Där. Och där. Kom igen. Ja, jag heter alltså Emelie Höglund och jag jobbar på Hallwylska museet, precis som Lars sa. Och min roll där är att jag är pedagogiskt ansvarig intendent. Och det innebär att jag ansvarar för vår visningsverksamhet och vår programverksamhet och arbetsleder våra museipedagoger. Men jag producerar också vår podcast som vi har dragit igång. Och det här var någonting som vi startade för alla de som har svårt att komma till oss. Ni som har varit på Hallwylska museet vet ju att det är ett hus som är späckat med trappor utan att överdriva. Och man kan ju faktiskt inte ens komma in till oss och köpa en biljett utan att först gå upp för en ganska lång trappa. Och det hindrar ju en hel del människor från att gästa vår programverksamhet just. Men det kan också vara andra saker som sätter käppar i hjulet, till exempel om man bor väldigt långt bort ifrån museet, så kan det vara svårt att gästa oss frekvent och ta del av vårt utbud där. Så det var egentligen det som var tanken när vi drog igång det här, att kunna erbjuda någonting för hela nationen och därmed bättre uppfylla vårt uppdrag som vi har som ett statligt museum. Och det här är en del i ett tillgänglighetsprojekt som vi gör med stöd från Hallwylska museiföreningen, alltså Vilhelmina von Hallwyls pengar då, som bekostar detta. Och det var ett ben i det hela, och det andra benet det var att vi också 3D-skannade våra miljöer. Vi började med paradvåningen där, så att det skulle liksom motsvara ett besök på egen hand där man går runt fritt. Och sen ska det här motsvara då programverksamheten, var tanken. Och sen har vi digitala utställningar som redan var på plats och som fortsätter att produceras. Och sen då tillsammans med de digitala visningarna som vi nu arbetar fram, så känns det som att vi får en ganska bra plattform för folk att ändå kunna gästa oss. Och jag är ju väldigt glad att det här är redan på plats nu i dessa tider, om man säger så. Så att det är alltså inte primärt någonting som vi gör för skola, eller inte alls för skola egentligen. Men precis som Lars säger, så tror jag ju att man kan använda den här metoden också för det. Det är ju allt rör sig om vilket innehåll man mättar avsnittet med, så att säga. Jag tänkte att jag under den här presentationen skulle fokusera mycket på hur vi har gjort för att jobba fram det här konceptet. Berätta om hur det ser ut. Och hur det har gått egentligen, hur det har fallit ut. Och när vi startade upp den här podcasten, det var en dröm som jag hade haft ett tag. Och jag läste runt en hel del på nätet. Det finns många bra guider där ute som man kan ta del av när man vill starta upp med tips och råd. Men jag var också på vårmötet i Södertälje 2017. Och där hade K-podden en presentation om hur de arbetar. Så det här blir lite rundgång egentligen att jag nu berättar under RAS flagg om hur man podcastar. Och efter deras presentation så gick jag fram till dem för att fråga, ställa lite följdfrågor och så. Och då blev de så entusiastiska över att vi på Hallwyl planerade att starta en podcast. Så att de erbjöd sig att komma till oss och hålla en workshop med våra pedagoger. Så att vi riktigt skulle kunna komma igång snabbt. Och det var oerhört värdefullt för oss. Och jag tänkte att jag ska dela med mig av de råden som vi fick från dem. Och sen också några egna infall här. För det första, tänk inte för mycket på målgruppen. Det är klart, när man gör för skola så kanske man måste tänka lite mer på det än vad vi har gjort. Men vad gäller allmänna podcast så får en podcast vara smal. Och det kan också vara en styrka. Därför att det är lite grann hela grejen med det mediet, att det finns ett så oerhört stort utbud att välja bland. Att om en podcast är så där riktigt härligt och nördigt smal, så kan det göra den mer attraktiv. Och lyssnarna sätter ju samman sina egna paletter, beroende på deras intressen. Det kommer att finnas någon som är intresserad, kort och gott. Vi har nöjt oss med att tänka på målgruppen i termer av svårighetsgrad. För det är inte någonting som vi gör för forskarsamhället. Det är inte heller någonting som vi gör för våra kollegor, utan det riktar sig emot vår ordinarie publik. Alltså våra besökare i allmänhet. Och det gör att det ska liksom inte vara, avsnittet måste vara tillräckligt förklarande för att det inte ska krävas några förkunskaper för att tillgängliggöra sig innehållet där i. Och sen börja med kattungarna var någonting som K-podd sa. Och då menar man ju det här, ni vet på YouTube så är det ju fullt med kattungsvideos. Och de är de mest populära inslagen som finns där ute.
Så börja med kattungarna på era museum, det vill säga era mest populära föremål eller fenomen. Det där som besökarna frågar om ständigt och jämt. Helt enkelt därför att det är någonting som man är van att resonera kring och vända och vrida på och svara på från, på olika sätt. Och det är fila ner tröskeln för att börja. Så börja med det. Välj ett tillräckligt litet ämne för att hinna prata till punkt. Den är värd att tänka på ett tag, för det är faktiskt ganska svårt. Man vill inte ha evighetslånga avsnitt, trots allt. Tänk ut en röd tråd, alltså en början och ett mitten och ett slut. Ungefär vad ni vill ska dyka upp under avsnittets gång. Men håll inte fast vid den för hårt, utan låt också samtalet ha sin gång. Avslöja inte för mycket för deltagarna innan inspelning. Egentligen sa K-podd, avslöja ingenting innan inspelning. Men jag har märkt att det kan göra att det blir en viss anspänning. Så att jag brukar dela med mig lite grann om upplägget. Men inte exakta frågor, för då finns risken att deltagarna formulerar färdiga svar. Och då kommer det att höras i rösten och det blir mindre spontant och faktiskt också svårare att lyssna på om man gör det. Börja med korta avsnitt för att sedan göra längre. Så att ni vet att ni har den här kvaliteten rakt igenom. Om man nu vill göra längre avsnitt. Men framförallt var deras råd att kör. Prova att spela in ett avsnitt utan att ha intentionen att släppa det och se hur det blir. Och det gjorde vi. Och vill ni lyssna på hur det låter så kan ni lyssna på det som just blev vårt första avsnitt. Nämligen Vilhelminas mustasch. Apropå kattungar då. Hur ser då vårt koncept ut? Det följer egentligen konceptet som museet har i sig och det är ju naturligt. Det vill säga att vi ska utforska sekelskiftet 1900. Hallwylska museet har ju gått från att vara ett ganska personorienterat museum och ett museum som pratar mycket om konsthistoria och stilhistoria till att mer sikta på att vara ett kulturhistoriskt museum som ska anamma hela epoken och titta på den ifrån olika perspektiv. Det kan vara allt från ekonomisk historia till mentalitetshistoria till vad som helst egentligen, och det är också det innehållet som vi vill att podcasten ska ha. Men vår utgångspunkt är ju förstås alltid museets material och era. Avsnitten har den strukturen allt som oftast att vi är tre deltagare. Och då är det en person som fungerar som programledare och producent och det är då jag. Det här var också ett råd från K-pods sida att byt inte ut programledaren i det första. Utan välj en person som har det här ansvaret i minst 10 avsnitt. För att annars hinner man inte lära sig hur man gör. Och man hinner inte lära sig av sina egna misstag eller vad man ska säga och utvecklas. Utan det är bättre att man ger det här uppdraget till en person. Och mitt uppdrag då, förutom att hitta innehållet och formulera den röda tråden. Det är ju också att se till att det som är tänkt att komma med faktiskt kommer med i avsnitt. Sen brukar vi ha vad jag kallar en intern expert och det kan vara en pedagog. Oftast är det det. Att i och med att det här nu är en produkt som riktar sig mot vår ordinarie publik så är det ju pedagogerna som vistas på visningsvåningarna som känner dem bäst. Vet vad de är intresserade av och hur man bäst talar med dem. Sen brukar vi ha en extern expert. Och det kan då vara en helt extern person från universitetsvärlden eller någon som gästar från ett annat museum. Men det kan också vara en halvextern person, alltså någon från en annan avdelning i vår myndighet, till exempel från samlingsenheten eller så. Och alla avsnitt följer inte den här strukturen, men jag har märkt att de som har den här strukturen blir de bästa egentligen. Det är bra om inte alla deltagarna har samma kunskapsbas, utan att man har lite olika ingångar. Det ger utrymme för att det kan bli ett mer levande samtal och också att man kan förvånas lite över vissa fakta som presenteras under samtalets gång. Och det är också någonting som bidrar till att det blir lättare att lyssna till. Vi spelar in på museet på plats. Och det här är dels ett praktiskt val. Det är väldigt lätt att boka en inspelning då man inte är beroende av en extern part och tillgång till studio och så vidare. Men det är också taktiskt av ett annat skäl och det är det att jag tror verkligen att det är psykologiskt viktigt att vi är hemma hos oss själva på museet när vi spelar in. Och jag är säker på att det avspeglar sig i stämningen som blir i samtalet oss emellan. Vad behöver man för att komma igång då rent praktiskt? Ja, man behöver någon sorts mikrofon. Vi använder oss av något som heter Zoom H5. Och det är en inspelningsapparatur med en inbyggd stereomick. Man kan också koppla in flera mickar om man vill ha individuella till de olika deltagarna.
Och en sån kostar mellan 2500 och 3000 beroende på vilken butik man väljer att köpa den ifrån. Man kan ju göra det här mycket mer avancerat och snyggare genom att ha helt individuella mickar. Då höjs ju prislappen. Men man kan också göra det mycket enklare och bara koppla in en stereomick i sin dator. Då blir det billigare. Men fördelen med att ta just den här är att den är väldigt portabel. Så att vill man spela in ett avsnitt någon annanstans så är den lätt att ta med. Och det har vi provat bara en gång hittills, men det kommer säkert fler. Och då hade vi med oss den ena till Schweiz och spelade in ett avsnitt om Sloshadville på Sloshadville. Det kändes lite fräckt. Det är skönt att ha den friheten. Sen behöver man ett ståbord. Och det är bra därför att om man står runt ett bord så kommer ljuden, rösten kommer fram bättre om man står upp. Det känner ni säkert till. Men det ger också att alla får ett lagom avstånd till den här stereomicken som vi då har valt att använda. Sen behöver man en duk och ett skynke. Och det här är för att skapa en mjukare ljudmiljö. Så man har en duk på bordet så att ljudet inte studsar lika hårt mot ytan. Och likadant så är det bra om man står emot en vägg då att hänga upp ett skynke bakom mikrofonen. Så studsar inte ljudet så hårt mot väggen som finns där. Sen behöver man ett rum där man kan vara i fred. Och det här var det allra svåraste att hitta på Hamngatan 4, trots våra 42 rum och kök, kan jag säga. Man behöver trevliga och kunniga deltagare, givetvis. Ett råd från K-podd var också att man skulle välja sina deltagare. Alltså att man inte bjuder in alla som vill, utan att man också tänker på hur de låter när de pratar, om de är lätta att lyssna på. För att man blir ju väldigt beroende av just rösten och hur man framställer saker i ett sånt här medie. Man behöver ett kit med jinglar av olika längd och stämning. Det är ju inte ett obligatorium. Det finns ju podcasts som är helt utan musik också och ganska oredigerade. Men jag tror att det här är någonting som är viktigt. Dels för en podcasts identitet men också för lyssningsbarheten faktiskt. Vi har ett 20-tal olika jinglar som vi använder. Och dels är det lite längre mellanspel som kan fungera som kapitelbytare. Och de brukar återkomma med ungefär samma intervall under avsnittets gång. Det är lite kortare som kan ge en tankepaus och riktigt korta som kan fungera mer som ett utropstecken om man vill betona någonting särskilt. Och jag tror att det bidrar till lyssningsbarheten. Sen, och de har tagits fram av Gröna Ljud ska jag säga också, som hjälper oss med många av de ljudinstallationer som vi har på museet. Sen behöver man någon som kan klippa och redigera. Och det här är en väldigt tidskrävande process. Och igen så kan man ju välja att göra det lätt för sig. Man behöver inte redigera det jättemycket. Det är ett stilval som man har. Vår podcast klipps av en extern tekniker. Sen behöver man en plattform för publikation. Och vi har valt att publicera på något som heter podbean.com. Och det är en betalplattform. Men det kändes viktigt därför att det finns ju gratisplattformar också. Men använder man en sådan så kommer det att spelas reklam innan man kan lyssna på avsnittet. Som statligt museum så kändes det viktigt att vår podcast var fri från det. Vi har också ett premiumkonto på den här. Och det är någonting som jag starkt rekommenderar. Och skillnaden som det ger det är att man får ett större lagringsutrymme. Och det ger att man kan ha mer än ett avsnitt uppe samtidigt. Och ni ska se sedan att det är någonting som är ganska värdefullt att kunna ha. Vad finns det för utmaningar när man ger sig in i detta då? De största egentligen tycker jag har varit psykologiska. Det här att våga göra lagom mycket research. Alltså att inte gräva ner sig för mycket i ett ämne innan man formulerar frågorna kring det. Det är ju någonting som är en balansgång alltid i vår bransch. Men här kan det vara bra att bara så påläsa att man kan formulera vad det egentligen är man vill veta mer om. Och vilka frågor man ska ställa. Men kanske inte veta hur de kommer att svara. De som man intervjuar. Därför att då finns det också utrymme för den här förvåningen. I min röst. Men också att jag kanske kommer på de frågorna som lyssnarna har. Tänker jag. Är man för påläst så finns ju risken att man fyller i med faktan där. Så att, men det känns sårbart. Så det har varit en process. Och det här också. Att prata utan publik. Det är också jättekonstigt, i alla fall om man som jag har bakgrunden som pedagog. För då är ju en del av ens yrkeskompetens verkligen det här att kunna känna av stämningen i ett rum.
och i en grupp och se på dem vad det är de tycker är intressant, och det pratar man lite extra om, och sen det där verkar de inte så intresserade av, men då skalar jag ner det till det bara absolut nödvändigaste och så där. Men man får ju inte den hjälpen av en mikrofon, tyvärr. Så att det är en varning där, var beredda på det. Ibland kan det bli lite chockartat faktiskt när man bjuder in en gäst som inte liksom har förberett sig på det. Och sen måste man också anpassa samtalet för inspelning, alltså det här hur man pratar. För mycket av det naturliga som vi ägnar oss åt när vi samtalar med varandra fungerar inte i ett inspelat läge. Till exempel här. Att hålla med varandra och säga jaha, ja, ni vet. Så där som man gör till fest. Det blir väldigt jobbigt att lyssna på. Och sen är det också bra att låta varandra prata till punkt. Alltså att försöka låta bli att bryta in mitt i någon annans mening, utan låta dem prata färdigt och sen komma med sitt svar. Det är också egentligen ganska onaturligt. Men fördelen med det här, och det är egentligen också då ett stilval, det är att om man tillåter varandra att prata till punkt, då blir det lättare att klippa ifall det skulle bli någonting fel. Då går inte det att rätta till ifall resonemangen sitter ihop fullständigt. Men om det finns en liten paus, då går det att korrigera i efterhand om man skulle vilja ta bort någonting. Det är skönt att ha den möjligheten, tycker jag i alla fall. Och så det här också ett tips när vi ändå pratar om det. Tystnad är det som är lättast att klippa bort. Så man behöver inte vara rädd för att ta en liten tankepaus om man tappade orden. Sådär. Hur många är det som följer oss nu? Ja, det är faktiskt lite svårare att svara på än vad man skulle kunna tro. För en sån här publiceringsplattform, de mäter bara följarna inom den egna plattformen. Men som ni vet så kan man ju lyssna på samma podcast från många olika håll. Men det går inte att få någon samlad statistik ifrån det. Utan man kan se det på den här toppen som ni ser i kurvan här. Det är hur många som har lyssnat precis när ett avsnitt har släppts. Så det här visar bara ett avsnitt. Och de som lyssnar precis när det släpps, de har förmodligen fått en notis om att nu finns det ett nytt avsnitt och så klickar de in sig. Så den kan man titta på, och kikar vi där, då är det ungefär 400 som följer oss i dagsläget. Men det är ju betydligt fler lyssningar per månad, så mellan 1100 och 1400 lyssningar brukar podden generera under en helt vanlig månad. Här kan ni se statistiken över podden sedan den släpptes, där vi började på blygsamma 150 lyssningar första månaden. Och den högsta toppen visar över 1600. Nu ser det väldigt ojämnt ut på slutet där, men avsnitten har egentligen ganska jämn lyssning, utan det där beror på att jag släpper dem på lite olika tillfällen i månaderna. Det är någonting som jag behöver jobba på, att komma ut på samma tid. Grafen visar, den gröna linjen visar äldre avsnitt, alltså sånt som redan är publicerat, hur många lyssningar det har genererat. Och de orangea topparna visar det nysläppta avsnittet. Så det är egentligen det starkaste som jag vill påpeka med just den här grafen, just att låt de äldre avsnitten ligga kvar, för att de når väldigt långt över tid. Ja, jag ser inte min egen text här bakom fotorna, så det blir lite extra lurigt här. Jag hoppas att jag kommer ihåg det här. Ja, och det exemplifieras också då genom vilka avsnitt som har varit mest populära. Det allra mest populära avsnittet är Vilhelminas mustasch, som också var det första. Men det genererade ju inte så mycket lyssningar den första månaden när det kom ut. Men över tid så är det närmare 3000 lyssningar på just den. Sen kan man se de avsnitten som har varit mest populära när vi har släppt dem. De har handlat om väldigt olika saker. Det har varit Tid för sorg, som handlar om hur man hanterade döden. Det har varit ett avsnitt om köket. Och ett som heter Bekantskapssöke, som handlar om hur homosexuella män kunde söka kontakt med varandra vid den här tiden. Så alla ämnen har potential, kan man säga. Ni kommer ihåg att jag sa att ambitionen med det här var att nå utanför museets gränser och bättre uppfylla vårt nationella uppdrag. Man kan tyvärr inte se på den här plattformen hur lyssningarna ser ut just i Sverige, men man kan se hela världen. Och alla de länderna som ni ser här som är i färg, där har någon lyssnat på podden under de senaste 2 åren. Och ju starkare färg, desto fler lyssningar. Så ni kan se vad vi har på vår största publik. Så det här ger ju mig hopp om att vi har nått hela Sverige också då. Men vi når ju definitivt långt utanför museets väggar mycket längre än vad vi gjorde innan vi hade vår podcast.
Och här kan man se lite reaktioner ifrån de som följer oss när ett nytt avsnitt släpps. Så det här är taget ifrån Instagram. Det är en ganska typisk bild. Och här kan ni se vår rankning på iTunes. Och det är ju inte så många betyg som ni ser. Det är inte så många som har varit inne och recenserat. Men de som har gjort det har gett många stjärnor. Det är väldigt roligt att se. Och det var det som jag tänkte presentera för er idag.